I kurser med många studenter är det en utmaning att hantera inlämningar effektivt. Ofta gör man på det här sättet. Olika studenter ska lämna in på olika ställen och det här kan kännas praktiskt för dig som lärare. Men det är inte alls någon bra lösning ur ett studentperspektiv. Det händer att studenter råkar lämna in på fel ställe, vilket leder till stress och frustration innan arbetet är upphittat. Och en annan nackdel som kan leda till stress för en del studenter är att även om studenten har lämnat in på rätt plats så kommer det att komma aviseringar om att hon inte har lämnat in på de övriga ställena. Lösningen är att låta alla studenter lämna in sina arbeten på samma ställe. Men hur hanterar du det utan att förlora översikten? Det finns två verktyg i Canvas som behöver kombineras för att det ska bli smidigare en gruppuppsättning att filtrera studenterna utifrån samt inställningen Stor kurs som låter dig ta med filter in i SpeedGrader. Gruppuppsättningen har jag redan gjort under Personer och här har jag gjort uppsättningen handledningsgrupper efter vilka studenter som har vilken handledare. Inställningen Stor kurs finns allra längst ner i sidomenyn under Inställningar. Här behöver du vara på fliken Kursinformation och en bit ner på sidan hittar du Stor kurs och här är det bara att bocka i Starta SpeedGrader filtrerat efter studentgrupp och sedan välja att uppdatera. Och när jag nu kommer till en uppgift i den här kursen så får jag välja vilken grupp det är jag vill bedöma. Och jag vill ju ha min egen handledningsgrupp så jag väljer den och går till SpeedGrader. Och då har jag bara mina egna tre studenter här. Hur behändigt som helst. Det går också att gå via Omdömen och här väljer jag att jag vill tillämpa filter och så väljer jag att jag vill ha Studentgrupper filtret. Och då ser jag att jag får bara de studenter som tillhör min grupp och sen kan jag välja på de tre små prickarna att jag vill gå direkt in i SpeedGrader och då kommer jag få med mig det här filtret i och med att det är aktiverat i kurs. Nackdelen med inställningen Stor kurs är att du alltid måste välja grupp innan du går in i SpeedGrader och därför finns det en sista åtgärd som jag verkligen rekommenderar. Gör ytterligare en gruppuppsättning för att bekvämt kunna välja att du vill se alla studenter i SpeedGrader. Jag går till Personer. Jag väljer att jag vill göra en ny gruppuppsättning. Jag kallar den för Alla studenter och så väljer jag att jag vill ha Antal grupp, en grupp och klickar på Spara och efter en liten stund har Canvas gjort en grupp som innehåller alla studenter i kursen. Jag vill döpa om den så den innehåller kurskoden. för Det blir betydligt enklare för studenterna om de kan härleda vilken kurs en grupp hör till. Så jag väljer prickarna Redigera och så bara lägger jag in kurskoden här. Och när jag nu är på en uppgift i kursen så kan jag antingen välja någon av grupperna eller kan jag välja att jag vill se alla studenter i kursen.